Jag heter Rasmus Eriksson och jag kommer från Digiguiden. Digiguiden är ett sortiment av guider som lär digitala nybörjare att klicka rätt. Det handlar om appar, funktioner och tjänster som många i samhället tar för givet, men som för vissa är svåra att lära sig. Till exempel Swish, eller bara att skicka ett sms är en jättestor utmaning för många. Så genom att göra pedagogiska instruktioner i text och bild tillgängligt så kan Digiguiden bidra till att låta människor lära sig använda sin telefon, surfplatta eller dator på egen hand. Guider på papper gör digital kompetens tillgänglig för alla. Digiguiden är till för dig som är en digital nybörjare eller har kommit en bit på vägen. Eller om du har någon som är anhörig eller någon i din omgivning som du vill hjälpa med det digitala, så kan du också använda en digiguide i den situationen. Varje guide behandlar ett specifikt ämne, såsom en app, tjänst eller funktion i din telefon, surfplatta eller dator. På framsidan av varje guide så finns en rubrik som är ofta namnet på en tjänst och en undertitel som beskriver vad du kommer få lära dig. Men det finns också en skala som anger svårighetsgrad och användarnytta. Och det kan också ge dig en fingervisning kring hur svårt eller användbart materialet är. På bordet framför mig står till exempel 3 stycken guider. Den här guiden handlar om Swish, som är en app som du kan använda för att skicka pengar till telefonnummer. Och genom att läsa den här så kommer du kunna lära dig hur du gör det på ett säkert sätt. Allt du behöver veta för att komma igång med Swish finns i guiden, så det enda du behöver göra är egentligen ladda telefonen, hämta guiden och slå den ner och börja läsa. De andra 2 guiderna som står här handlar om hemskärmen. En guide handlar om hemskärmen på Android och den andra guiden handlar om hemskärmen på iPhone. Och genom att läsa någon av de här guiderna så lovar jag dig att du kommer känna dig mycket tryggare med att navigera i din smarta telefon. Det finns jättemånga olika guider som du kan upptäcka. Det finns guider om hur du fotar bilder med din telefon, hur du ger ut på internet första gången, eller guiden som heter Luren på turen, som lär dig olika appar som är kul att kunna använda när du är på tur. Jag skulle även vilja passa på att ge några tips för vad du kan tänka på om det är så att du tycker det är svårt med det digitala. Under ett par år så har jag jobbat professionellt med handledning med digitala nybörjare. Och min erfarenhet är att det är väldigt vanligt att digitala nybörjare ger sig på alldeles för svåra saker till en början. Vanliga exempel är att folk vill boka konsertbiljetter eller hantera bankärenden. Och det är givetvis jättebra att kunna, men gör det lite enklare för dig själv. Börja med någonting som är lite roligt. Till exempel använda kameran eller skicka sms. Och sen sakta men säkert gå vidare mot mer avancerade uppgifter. Som till exempel använda mail eller göra sökningar och surfa på internet. Genom att ta allting från början och sakta men säkert bygga på din egen digitala kompetens, så kommer du märka att de här svåra sakerna helt plötsligt inte känns så svåra. Så använd Digiguiden oavsett om du har kommit en bit på vägen eller är en digital nybörjare, för att lära dig i rätt takt.